Under andra adventshelgen kan du uppleva julstämningen på Friluftsmuseet Hängnan och världsarvet Gammelstads kyrkstad. Varje år lockar den populära julmarknaden besökare från hela Sverige och ända sedan 1300-talet har platsen varit ett centrum för handel och marknad. Här får vi träffa tomtefamiljen och uppleva julens traditioner och magi. På marknaden hittar du genuin konst, hantverk och spännande mat från Norrbotten. Barnen kan gå på sagovandring, åka släde bakom häst, träffa djuren och utforska de historiska byggnaderna. Gammelstads kyrkstad är mer än 400 år gammal och finns på Unescos världsarvslista. Det är Sveriges största och bäst bevarade kyrkstad med 404 stugor och 552 kammare. I mitten av alla röda stugor hittar du medeltidskyrkan i sten från 1400-talet och det vackra vita kyrktornet, ett landmärke som syns på långt avstånd. Hit kan du gå och värma dig, tända ett ljus eller bara uppleva den mysiga atmosfären.